Hej! Eliška Kovačíková heter jag och jag är slovakisk bildkonstnär som just nu bor och arbetar här i Sverige, i Stockholm. Och nu sitter jag här i min ateljé. I min praktik fokuserar jag på rumsanalys. Även om jag är utbildad inom konstgrafik är det viktigt för mig att experimentera och utveckla olika mediumbaserade riktningar såsom teckning, grafik, skulptur, platsspecifik installation och olika skärningspunkter mellan dem. Min nuvarande sysselsättning är främst inom en kombination av grafik, teckning och platsspecifik installation. Betraktarens position är en viktig faktor för de flesta av installationerna och konstprojekten. Min nuvarande forskning är inriktad på stadslandskap, dess expansion och utveckling samt effekt på kringliggande områden. Att observera omvärlden, dess skala och volym, att inte fokusera på föremålen och formerna utan på allt mellan dem. Grundanalysen ligger inom betydelsen av osynliga, dolda eller på annat vis osedda element, olika former, byggarbetsplatser eller andra tillfälliga strukturer och utrymmet mellan dem. Ett exempel är strukturer som byggnadsställningar som omger byggnader och dominerar utsikten över staden. Dessa monstruösa enheter är flexibla, anpassningsbara, lätta att installera och demontera. Denna inre dynamik, skapande och förstörelse, försvinnande, framträdande, förvandling, fascinerar och inspirerar mig både formellt och konceptuellt. Min konstnärliga process kan vara väldigt varierande med varje projekt. Från arbetet med mindre skala till något som här. Eller här. Jag ser styrkan i min praktik i balansen mellan att kombinera svärta med storskalighet och tvådimensionalitet med rumslighet. Min konst speglar världens grovhet och tyngd, förvandlad genom konsten till en viss upplevelse, positiv eller negativ. Tack att ni lyssnade. Man kan hitta mer information på min hemsida eller på sociala medier.